Dryck. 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 Lärare. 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 Runt. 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 Mage. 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 Skratt. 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 Moster. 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 Både. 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 Simma. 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 Känsla. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Dryck. Dryck. Lärare. Lärare. Runt. Runt. Mage. Mage. Skratt. Skratt. Moster. Moster. Både. Både. Simma. Simma. Känsla. Känsla. Använda sig av. Använda sig av. Räv. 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 Måla. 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 Bra. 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 Hög. Hög. Hög.
Hög. Lektion. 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 Alltid. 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 Långsam. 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 Växa. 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 Dö. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Räv. Räv. Måla. Måla. Bra. Bra. Hög. Hög. Lektion. Lektion. Alltid. Alltid. Långsam. Långsam. Växa. Växa. Dö. Dö. Ha på sig. Ha på sig. Cykel. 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 Söt. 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 Äta. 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 Igen. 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 Behöver. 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 Trevlig. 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 Start. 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 Fylla. Fylla.
Fylla. Fylla. Sjunga. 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 Gryta. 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 Cykel. Cykel. Söt. Söt. Äta. Äta. Igen. Igen. Behöver. Behöver. Trevlig. Trevlig. Start. Start. Fylla. Fylla. Sjunga. Sjunga. Gryta. Gryta. Avsluta. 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 Efter. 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 Bakåt. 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 Snabb. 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 Gammal. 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 Hund. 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 Bakom. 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 Av. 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 Sälja. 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 Hoppa. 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 Avsluta. Avsluta. Efter. Efter. Bakåt.
bakåt, snabb, snabb, gammal, gammal, hund, hund, bakom, bakom, av, sälja, sälja, hoppa, hoppa, gris, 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 låna, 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 låna. Middag, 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 sur, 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 sur. Rena, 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 anka, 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 anka. Värma, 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 värma. Suddgummi, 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 suddgummi. Fråga, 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 ful, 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 ful. Gris, gris, låna, låna, middag, middag, sur, sur. Rena, rena, anka, anka, värma, värma, suddgummi, suddgummi. Fråga, fråga, ful, ful,
familj, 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 fröken, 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 fröken. Ut, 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 ut. Tumme, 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 tumme. Tandläkare, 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 tandläkare. Fram tills, fram tills, fram tills, fram tills. Säga, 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 säga. Bröd, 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 bröd. Nötkött, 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 nötkött. Studie, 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 studie. Familj, familj, fröken, fröken, ut, ut, tumme, tumme. Tandläkare, tandläkare. Fram tills, fram tills. Säga, säga. Bröd, bröd. Nötkött, nötkött. Studie, studie. Dotter, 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 dotter. Fotboll, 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 fotboll. Betala, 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 betala. Skön, skön, skön,
skön jacka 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 skjorta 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 bröst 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 växla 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 vatten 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 stanna kvar stanna kvar stanna kvar stanna kvar dotter dotter fotboll fotboll betala betala skön skön jacka jacka skjorta skjorta bröst bröst växla växla vatten vatten stanna kvar stanna kvar följ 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 stå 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 mor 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 innan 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 caps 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 four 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 ha kvar ha kvar ha kvar ha kvar runda runda
Runda. Runda. Närvarande. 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 Ganska. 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 Följ. Följ. Stå. Stå. Mor. Mor. Innan. Innan. Caps. Caps. Får. Får. Ha kvar. Ha kvar. Runda. Runda. Närvarande. Närvarande. Ganska. Ganska. Potatis. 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 Kort. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Håll. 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 Dröm. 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 Tryck. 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 Vegetabiliska. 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 Bra. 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 Besök. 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 Baseball. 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 Potatis. Potatis. Kort. Kort. Njut av.
Njut av. Håll. Håll. Dröm. Dröm. Tryck. Tryck. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Bra. Bra. Besök. Besök. Baseball. Baseball. Ansikte. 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 Tjock. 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 Jobb. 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 Tå. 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 Gå. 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 Kjol. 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 Groda. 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 Lära. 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 Så. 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 Dyr. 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 Ansikte. Ansikte. Tjock. Tjock. Jobb. Jobb. Tå. Tå. Gå. Gå. Kjol. Kjol. Groda. Groda. Lära. Lära. Så. Så. Dyr. Dyr.
gråta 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 dålig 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 öppna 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 fläsk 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 penna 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 lycklig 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 arm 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 sova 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 katt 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 låg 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 gråta gråta dålig dålig öppna öppna fläsk fläsk penna penna lycklig lycklig arm arm sova sova katt katt låg låg sitta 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 get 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 molning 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 hacka hacka hacka
Hacka. Armbåge. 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 Kall. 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 Slips. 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 Anlända. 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 Dansa. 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 Ha. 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 Sitta. Sitta. Get. Get. Molning. Molning. Hacka. Hacka. Armbåge. Armbåge. Kall. Kall. Slips. Slips. Anlända. Anlända. Dansa. Dansa. Ha. Ha. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Höger. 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 Skära. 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 Smutsig. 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 Björn. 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 Döda. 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 Vita. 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 Frånvarande. Frånvarande.
Frånvarande. Frånvarande. Delfin. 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 Elefant. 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 Tycka om. Tycka om. Höger. Höger. Skära. Skära. Smutsig. Smutsig. Björn. Björn. Döda. Döda. Vita. Vita. Frånvarande. Frånvarande. Delfin. Delfin. Elefant. Elefant. Peppar. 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 Valp. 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 Lätt. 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 Sätta. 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 Grå. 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 Tror. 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 Klassrum. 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 Salt. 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 Göra. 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 Gå. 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 Peppar. Peppar. Valp. Valp. Lätt.
lätt, sätta, sätta, grå, grå, tror, tror. Klassrum. Klassrum. Salt. Salt. Göra. Göra. Gå. Gå. Kök. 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 Mat. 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 Springa. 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 Byxor. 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 Steka. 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 Nu. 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 Vänta. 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 Öga. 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 Brun. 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 Mus. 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 Kök. Kök. Mat. Mat. Springa. Springa. Byxor. Byxor. Steka. Steka. Nu. Nu. Vänta. Vänta. Öga. Öga. Brun. Brun. Mus. Mus.
Börja. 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 Farfar. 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 Snabbt. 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 Mjölk. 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 Häst. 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 Blåsigt. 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 Nacke. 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 Säker. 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 Fattig. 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 Sjuksköterska. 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 Börja. Börja. Farfar. Farfar. Snabbt. Snabbt. Mjölk. Mjölk. Häst. Häst. Blåsigt. Blåsigt. Nacke. Nacke. Säker. Säker. Fattig. Fattig. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Rik. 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 Hård. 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 Ge. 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 Ensam. Ensam. Ensam.
ensam prata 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 sjuk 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 resten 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 lång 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 lim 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 stark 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 rik rik hård hård Ge. Ensam. Ensam. Prata. Prata. Sjuk. Sjuk. Resten. Resten. Lång. Lång. Lim. Lim. Stark. Stark. Passera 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 tillsammans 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 ljuv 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 djur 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 studerande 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 ner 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 köpa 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 törstig törstig
Törstig. Törstig. Lejon. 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 Stänga. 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 Passera. Passera. Tillsammans. Tillsammans. Ljuv. Ljuv. Djur. Djur. Studerande. Studerande. Ner. Ner. Köpa. Köpa. Törstig. Törstig. Lejon. Lejon. Stänga. Stänga. Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Ris. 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 Träffa. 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 Inbjudan. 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 Strumpor. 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 Sväng. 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 Tallrik. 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 Med. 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 Ben. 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 Axel. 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 Känna till. Känna till. Ris. Ris. Träffa.
träffa, inbjudan, inbjudan, strumpor, strumpor, sväng, sväng, tallrik, tallrik, med, ben, ben, axel, axel, kanin, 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 arbete, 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 skrivbord, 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 polis, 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 grön, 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 gaffel, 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 svag, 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 små, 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 rör, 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 beröm, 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 kanin, kanin, arbete, arbete, skrivbord, skrivbord, polis, polis, grön, grön, gaffel, gaffel, svag, svag, små, små, rör, rör, beröm, beröm,
Tunn. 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 Kanske. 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 Förlåt. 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 Hjälp. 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 Svår. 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 Ringa. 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 Flytta. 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 Kärlek. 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 Kläder. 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 Spela. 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 Tunn. Tunn. Kanske. Kanske. Förlåt. Förlåt. Hjälp. Hjälp. Svår. Svår. Ringa. Ringa. Flytta. Flytta. Kärlek. Kärlek. Kläder. Kläder. Spela. Spela. Tand. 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 Våt. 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 Klocka. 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 Varm. Varm. Varm.
Varm. Torr. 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 Tacka. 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 Sylt. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Stövlar. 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 Tand. Tand. Våt. Våt. Klocka. Klocka. Varm. Varm. Torr. Torr. Tacka. Tacka. Sylt. Sylt. Tvärs över. Tvärs över. Ring upp. Ring upp. Stövlar. Stövlar. Promenad. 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 Falla. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Blåsa. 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 Oroa. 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 Arg. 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 Anteckningsbok. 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 Volleyboll. Volleyboll.
Volleyball. Volleyball. Vän. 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 Mormor. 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 Promenad. Promenad. Falla. Falla. Kolla på. Kolla på. Blåsa. Blåsa. Oroa. Oroa. Arg. Arg. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Volleyboll. Volleyboll. Vän. Vän. Mormor. Mormor. Klocka. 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 Röd. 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 Blomma. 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 Förstå. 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 Leva. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Fot. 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 Bära. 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 Godis. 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 Flyga. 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 Klocka. Klocka. Röd. Röd. Blomma.
Blomma. Förstå. Förstå. Leva. Leva. Koka upp. Koka upp. Fot. Fot. Bära. Bära. Godis. Godis. Flyga. Flyga. Knä. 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 På. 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 Lila. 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 Baka. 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 Läsa. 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 Lyssna. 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 Hoppas. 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 Socker. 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 Läkare. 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 Farbror. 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 Knä. Knä. På. På. Lila. Lila. Baka. Baka. Läsa. Läsa. Lyssna. Lyssna. Hoppas. Hoppas. Socker. Socker. Läkare. Läkare. Farbror. Farbror.
Kör. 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 Linjal. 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 Smörgås. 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 Aldrig. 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 Svart. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. När. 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 Näsa. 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 Hitta. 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 Skrika. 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 Kör. Kör. Linjal. Linjal. Smörgås. Smörgås. Aldrig. Aldrig. Svart. Svart. Lära sig. Lära sig. När. När. Näsa. Näsa. Hitta. Hitta. Skrika. Skrika. Sax. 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 Gul. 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 Känna. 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 Blå. Blå. Blå.
Blå. Räkna. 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 Tärningar. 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 Mellan. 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 Hatt. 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 Mycket. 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 Väder. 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 Sax. Sax. Gul. Gul. Känna. Känna. Blå. Blå. Räkna. Räkna. Tärningar. Tärningar. Mellan. Mellan. Hatt. Hatt. Mycket. Mycket. Väder. Väder. Hata. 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 Färg. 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 Uppsättning. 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 Myra. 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 Kock. Ursäkt. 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 Punkt. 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 Kniv. Kniv.
kniv kniv öra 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 fånga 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 hata hata färg färg uppsättning uppsättning myra myra kock kock ursäkt ursäkt punkt punkt kniv kniv öra öra fånga fånga fisk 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 billig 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 ha sönder ha sönder ha sönder ha sönder stol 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 skaffa sig skaffa sig skaffa sig skaffa sig ledsen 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 bära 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 golv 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 se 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 ung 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 fisk fisk billig billig ha sönder.
Ha sönder. Stol. Stol. Skaffa sig. Skaffa sig. Ledsen. Ledsen. Bära. Bära. Golv. Golv. Se. Se. Ung. Ung. Vilja. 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 Hungrig. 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 Mun. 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 Borsta. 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 Kontrollera. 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 Orm. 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 Bok. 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 Brorsan. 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 Stor. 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 Skriva. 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 Vilja. Vilja. Hungrig. Hungrig. Mun. Mun. Borsta. Borsta. Kontrollera. Kontrollera. Orm. Orm. Bok. Bok. Brorsan. Brorsan. Stor. Stor. Skriva. Skriva.
Vår. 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 Kyckling. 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 Tala. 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 Dra. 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 Tvätta. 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 Skicka. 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 Häftigt. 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 Dörr. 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 Tillbaka. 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 Tidigt. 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 Vår. Vår. Kyckling. Kyckling. Tala. Tala. Dra. Dra. Tvätta. Tvätta. Skicka. Skicka. Häftigt. Häftigt. Dörr. Dörr. Tillbaka. Tillbaka. Tidigt. Tidigt. Komma. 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 Tå. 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 Frukost. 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 Väska. Väska. Väska.
Väska. Kropp. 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 Prova. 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 Ägg. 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 Leende. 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 Sluta. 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 Post. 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 Komma. Komma. Tå. Tå. Frukost. Frukost. Väska. Väska. Kropp. Kropp. Prova. Prova. Ägg. Ägg. Leende. Leende. Sluta. Sluta. Post. Post.